Hi there, friends, and welcome to my studio. Välkommen hit. Vi hade ju sånt här event förra lördagen. We had a live streaming event last Saturday, and we know that there are many people watching from English-speaking countries. For some reason they don't speak Swedish. Det finns några som inte kan så bra svenska, så därför blir jag tillsagd att slänga in lite engelska lite här och där. So I'm gonna try and satisfy you all. I can't do Spanish yet, but give me a year or so. Idag så skulle Peter Hallström ha varit här. Today we were supposed to have Peter Hallström, a very famous Swedish composer. He's written one of the most famous love songs, two of the most famous love songs in Sweden. Han har skrivit Håll mitt hjärta och varit med och skrivit kärlekssång. Vad heter den nu? Kärleksvisan, ursäkta. Sarah, ursäkta. Men på grund av omständigheter som ligger bortom våran kontroll så kunde han inte vara med idag. Men det var inga problem, för att jag hade en annan gäst som jag tänkte jag skulle bjuda in till den här lite senare. Och hon var villig att ställa upp på kort varsel. I förmiddags så frågade jag Charlotte Granberg om hon ville kommer hit och sjunger, och då tänkte vi att då tar vi några av Peters sånger. Så jag får introducera Charlotte Granberg. Så Charlotte Granberg, Spruce Mountain. Yeah. That's what it means, Spruce Mountain. Peter couldn't come for reasons beyond our control, as you may understand what it is. But I asked Charlotte on very short notice, and she could come, and we decided to sing a few of Peter's songs. Anyway, two of those famous love songs that he has written. He has also written a new hymn. Han har skrivit en ny psalm också tillsammans med Ingmar Johansson. Och den tänkte jag också sjunga. Och den är helt ny för oss båda. It's totally new for both of us. We've never even heard it before. But we did practice this afternoon. So... So we have no excuse. Men det här är live. This is live, so anything can happen. And we've already had some mishaps with the picture. But it's going to be fine now. I want to send a special greeting to my daughter and daughter-in-law. No, son-in-law. in the Amazon in Brazil. Vår dotter Sanja i Brasilien. Just det, jag skulle påpeka att det är många Charlotte här i rummet idag. Det är Charlotte Granberg förstås. There are many Charlottes in the room today. Charlotte Granberg, and I want to point out that the other Charlotte is behind the camera, my wife. Yeah. Yeah, that's her hand. And she just bought a new camera for this event, so it takes a while to learn how to work it, I guess. Det tar ett tag att lära sig att hantera en ny kamera. Men jag vill spela en liten indiansk kärleksvisa för att livea upp livestämningen. I want to liven up this live stream with a Indian love song, Cherokee. Thank you.
Thank you. That's. I've been so nervous. I practiced all afternoon. It was a little too fast, but I'm not going to play it again. Det gick lite för fort, men jag ska inte spela det en gång till. Nu har jag gjort det här. Lycka till där i Amazonas. Good luck in the Amazon forest. You're isolated, I know. And if Corona comes to your village, that would be a disaster for the inhabitants. Det skulle vara katastrof om Corona kom till er dit, har vi förstått. Men du, Charlotte. Ja. Charlotte Granberg, Charlotte Spruce Mountain. you are a very interesting person. Charlotte är en inspiratör här i Älta. Charlotte, hon jobbar för kyrkan och är musiker och kantor och kyrkomusiker. Och du har leder en del körer, en hel del körer. Och jag vet att ditt arbete glädjer väldigt många och jag har haft privilegiet att få jobba med dig en hel del och dina körer. Och du är också en fantastisk sångerska och så jag tycker det är kul att du kunde ställa upp på det här. Har du sjungit några av Peters sånger? Faktiskt. Håll mitt hjärta ligger har jag sjungit många gånger. Ja. Och även sjungit med kör. Ja, ja. Så den har hängt med i mitt sångarliv. Ja. Faktiskt. Charlotte she works with for the church here in Älta and she leads a few choirs. And it's a very inspiring force for us all here. And I asked her if you had sung some of Peter's songs and yeah, this Hold My Heart, which is probably the most popular song to sing in at weddings. Weddings. Christenings. Yeah. So let's do that one. Let's do it. Shall we? Yes. Which key did we say? Do you remember which key? F-moll. F minor. Oh,
Tack. Tack. Ja, man förstår ju varför det här är en favorit hos många. It's easy to understand why this is a favorite. It hold my heart, hold my soul. Hold my heart, hold my soul. Let me just be here. That's all I ask of you. Let me just rest. You can heal my wounds. Take my hands and make me whole. Beautiful song. Mm. Jag nämnde att du spelar ju många psalmer i ditt jobb. Mm. Ja. Vad är din favoritsalm? What's your favorite hymn? I'm not going to pressure you to sing it, but I'm just asking since you're in the business. Åh, det finns väldigt många, men jag är ju jättesvag för 249. Låten då. Den går i alla lägen. Day by day. Day by day, precis. Because this was spontaneous. I had, she didn't know I was going to ask her this. But I'm playing it because jag spelar den där för att you'd be surprised how many hymns are the same all over the world. Så många sånger som är kända över hela världen. Det är inte bara radiopop, utan det finns ju en annan psalm. Vilken tror du? Which other hymn for you foreigners out there, non-Swedish people, you'd be surprised to know that this song How great thou art. It's a Swedish song. Mm-hmm. Well, we are very proud of that. Det är vi mycket stolta över. Men nu ska ni få höra en ny psalm som och som Peter har skrivit tillsammans med Ingmar Johansson. Och jag frågade snällt om vi fick spela den idag. Jag tror inte den är i psalmboken än. Fast den är väl på väg dit, hoppas jag. Mm-hmm. It's not in the hymnal yet, but it's on its way there. It's called presence, närvaro. Presence, your presence. Breath of peace, your presence. Filled with life to the rim. I cup my hands and open myself to God. I lift my hands for the joy inside of me. I fold my hands. What happens now? One day you'll take me home. Your presence. Din närvaro. Thank you.
Nice. Så, den hoppas vi på. Ja, jag har absolut. Jag frågade, den här var ju helt ny för dig idag. This was new for you from today. I gave you this song this afternoon. Mm. Var den lätt att lära sig? Was it easy to learn? Or den var lätt att förkroppsliga faktiskt. Easy to embody, yeah? Yeah. That's very den. Interesting. So den when, tilltalar yeah. liksom den där... Yes. djupet i hjärtat. Okay, och då yeah. kan man lättare sjunga den också. It speaks to the depth of your heart. Uh-huh. That's very interesting. Peter said that Peter has written many, many songs. And he told me that when he finished this song, he knew this is a good song. Mm. He felt it, like you said, in his body. Mm. Han kände det i sin kropp att det här var en hit helt enkelt. Ja, vad roligt. Jättekul att få, jag vet inte, det kanske inte var uruppförande, det vet jag faktiskt inte. Men det för oss var det i alla fall. Ja, det heter uruppförande på engelska. First, premiere, yeah. We don't know, maybe this was the first time ever it was sung, but we're not sure. I have to ask Peter about it. Maybe you can write that here in the comments if you like, Peter. But in that case, that was an honor. Jag har tappat bort. Det försvann. Där. Men jag ser inga kom. Pat Lockey. Hi Pat. Från Närsa. Ibland så åker jag till Närsa i Spanien för att skriva låtar. Och det jag får säga att det är väl det jag har gemensamt med Peter. Att han är låtskrivare och jag med. Fast vi är på lite olika stadier kanske i vår låtskrivarkarriär. Nästa låt, eller den sista sången som vi ska sjunga, den heter Kärleksvisan, och den skrev Peter tillsammans med Sarah Dawn Finer, och the last song we're gonna sing is called The Love Song, and according to Wikipedia, this is the second most popular love song to be sung on weddings. That's so it's interesting. Peter wrote number one and number two. But I wrote a song for Sarah Dawn Finer, who sang this song. She made this song famous in Sweden. Sarah Dawn Finer sjöng ju den här. Man förknippar den här kärleksvisan med henne. Och Sarah, if you're watching, I've written a song for you. Really, I wrote one that I thought this is perfect for you. So maybe sometime you can come and sing it here in my studio. Why not? Men först så ska vi sjunga kärleksvisan. Är det något jag har glömt, Charlotte? Du brukar coacha mig innan om att allt jag ska säga och så. Och så glömmer jag bort allt och bara... I asked Charlotte if she was something that I forgot that I should say. Apparently I've done well. Kärleksvisan. Ska jag försöka göra en version? Ja. Ja, men på något sätt. Yes, we have to do it our way. Or you do it your way. That's the only way. Actually. That's the only way, yeah, actually. We, yes. Yeah. I have to remember, we changed the key. Yep. Okay. Thank you.
Det betyder allt för mig. You mean everything to me. Mm-hmm. Well, that's beautiful. Well, I have something. This is, we're closing in on the end. Vi närmar oss slutet. Och I have something that means a lot to me. Och det är ju min uppväxt Värmland. Och jag vet att jag har fått som önskelåt att spela Värmlandsvisan. Så jag avslutar med den. Ja, Charlotte, tack. Vi får inte hälsa och vi får inte kramas. Thank you, Charlotte. We can't hug and we can't kiss, but thank you so much for coming. Det upplivade mig i dessa tider. Ja, när man får isolera sig och hålla sig borta. Och nu fick jag sjunga lite. Yeah. Det var bra. That's good. I'm glad that you liked it too. Så vi får se vad vi hittar på till nästa lördag. Det är ju som sagt, tiderna är som de är. Times are as they are. We'll see what happens next Saturday at 7. But we might put together something. So this song, the song from my home province, Värmlandsvisan, Värmland, which means warm land.
Tack för att ni kom. Jag har glömt något nu, Charlotte. Hon, Charlotte står där med djupa ögonbryn. Vad heter den på engelska? She wants to mention this song was made famous by... it's in the real book for all you jazz fans. I'm speaking in English now because Swedish jazz fans speak English too. It's in the real book and called Dear Old Stockholm. I simply think that Miles just heard the melody and just ripped it off and passed it off as his own. But it's known as Dear Old Stockholm abroad, in jazz circles. Värmlandsvisan.